Hejsan, hejsan. Jag tänkte göra en halvvideo. Ja, vad tycker ni om den här förresten? Den är lite tjusig bara. Ja, men vi sätter igång. Jag har allting i en kappan på sig. Ja, men först ska jag bara hitta sakerna. Där. Okej. Först var vi inne på Bokia. Och då köpte jag såna här glitter. Det... Men jag vet inte, alltså, de kostar 25 kronor. Så, det är så här glitter saker. Och jag tänkte att man kan använda det så här till sminkningar. Så jag ska kolla ifall det funkar, alltså vad det är för någonting. Det var ju 25 kronor, så det var inte som big deal direkt. Ja! Ja, men kolla här. Det är sånt här rör. Och så ser det så här glitter i, så syns det någon sak där. Och då kan man ju så här, man har typ, man kan lägga på naglarna också ju. För då kan man så här dutta lite så här på naglarna. Så får man riktigt glitter. Och sen kan man göra så här, om man har en krämögonskugga. Så kan man ta det också. Spännande att testa. Så då. Ja, sen på kappal. Vad är resten jag köpte? Jag ska ta alltså accessories kappal. Hallå. Så, det är på öringen. Och de kostade 29 kronor. Och det är såna här då. Det är så dödskallar på. Dödskallar. Ja, jag vet inte vad det syns. Men det är dödskallar och så kedjor och lite så här fjäder och så. Och jag gillar dem jättemycket. De är skitsnygga. Tänk, 30 kronor liksom. Det är värsta. Amazing för såna här fina, exklusiva örhängen. Nej, men jag köpte en ny skolväska. För jag har ju den här väskan. Nu, och den är proppfull. Och man kan ju knappt ta någonting i den för att typ den här kedjan spräcks. Men sen så kan man bara typ så dra tillbaka den igen sen. Så sätta fast den igen så funkar det liksom. Men det är det jag stämmer på för ja. Men jag gillar den här fortfarande. Men jag behövde den nu. Lite långsakt det där va. Ja, för jag har ju typ halsduk, mössa och allt sånt där i min väska liksom. Jag har ju väldigt mycket saker. Så ja. Så jag köpte en ny väska. Ni kanske tycker den är jätteful, men jag tycker fast den är snygg, så don't blame me. Ja. Men jag gillar faktiskt jättemycket. Den kan se lite konstigt ut för att den inte har några saker i. Men den är jättesnygg när det är lite så här, mer saker i. Ja. Snart, jag vet inte när, men jag tänkte typ någon gång göra en ny What's in my school bag video, ifall ni känner för det. Kommentera ifall ni vill ha en ny. Men den ser ut så här. Jag vet inte vad ni tycker om den, alltså. Den har ju sån här band där uppe, de gillar jag. Eller ha så. Ja. Sen så ser det ut så här. Då är det vanlig skinn här nere. Det är bara där under. Och sen är det typ en jättefin sån här tyg. Och sen så här är en ficka då. Och jag gillar den verkligen jättemycket. Och sen så där bak ser ut så. Det är meningen att den här ska vara fram, men vissa tycker inte om det, så de har den som spelar inte så stor roll. Men jag tycker det här är snyggast. Då finns det också ett långt band. Men då har vi fram då så är det en ficka som är så. Så är en ficka, den är väldigt stor och bra. Men jag tänkte säga i skolan får man ha typ några speciella saker där så kan man bara vrida på den så. You know. Sen ser jag ett jättestort fack. Jag älskar det här facket. Det är big. Jättestort där inne. Det är helt perfekt alltså för skolväska. Alltså jag är jättedålig på att hålla i väskor. Men den är jättebra. För på den här sidan finns det ett fack där. Det finns ett fack här som är lite större. Sedan så... Det är ett stort utrymme och sen på andra sidan är det en dragkedjesak som är en sak där. Så den tycker jag jättemycket om. Så det kommer bli min nya skolväska och det är verkligen helt... Den är jättestor! Ja! Okej, jag kommer! Ja, julkalender börjar nu. Men det var min nya skolväska. Så hoppas att ni är nöjda med en halvvideo. Så ses vi!